Jag heter Eva. Och det här är Johan. Vi träffades på en fest för ett tag sedan och vi blev kära direkt. Nu är vi tillsammans. Och jag är så lycklig. Han är ju hur snygg och trevlig som helst. Allt känns perfekt. Eva, jag vill inte att du blundar när vi kysser varandra. Det känns inget bra. Då vet ju inte jag om det är mig eller någon annan kille du tänker på. Jag ville egentligen blunda när jag kysste Johan. Men jag öppnade ögonen ändå. Jag älskar honom. Och jag vill inte att vi ska bli ovänner. Eva. Det här med att du sjunger kör. Det är pinsamt tycker jag. Både för dig och mig. Körer är ju till för folk som inte kan sjunga tillräckligt bra själva. Och du har ju en fantastisk sångröst. Och så vill jag inte att du ska vara borta varenda tisdagskväll. Jag känner mig ensam. Jag slutade i kören. Det är såklart kul att sjunga, men jag vill inte att Johan ska känna sig ensam. Alltså det finns så många puckade brudar. Jag vill inte vara taskig. Men jag tycker faktiskt att dina kompisar, Frida och Karo, är inte de lite slampiga? Hur många killar har de varit ihop med egentligen? Jag vill inte att du ska träffa dem nu. Folk kan ju tro att du också är så där. Så där slampig. Jag började undvika Frida och Karo. För jag trodde inte jag behövde dem. När jag hade Johan. Du Eva. I år kan vi väl fira din födelsedag där hemma. Men bara du och jag. Din familj gillar ju ändå inte mig. Födelsedagar är inga roliga längre. Men inte som när man var liten. Eller hur? Jag tycker vi gör det mysigare här. Vi firade min födelsedag här hemma. Bara Johan och jag. Ensamma. Jag hade alltid firat med min familj tidigare. Och jag saknar dem faktiskt. Eva, måste du gå på era klassfester? Det är löjligt. Ni träffas ju hela dagarna i skolan. Räcker inte det? Måste ni hänga med varandra på kvällen också? Är du kär i någon av killarna i din klass? I någon av dina killkompisar? Är det därför du vill gå dit? Va? Jag slutade gå på klassfesterna. Jag ville inte att Johan skulle bli svartsjuk. Lilla Eva. Nu överdriver du. Jag slog dig inte. Det var du som började tjafsa fast du visste att jag var skittrött. Och då knuffade jag till dig lite så det snubblade. Jag kan inte tro för att du är så klumpig. Om du bara kunde uppföra dig
så hade jag aldrig behövt göra så. Det är inte lätt att vara stark när man har förlorat sin självkänsla. Det är svårt att hitta kraften att säga emot. Och att faktiskt söka hjälp när första slaget kommer. Jag trodde det var mitt fel. Men det är aldrig okej att utsätta sin partner för övergrepp. När man är ihop med någon så ska man kunna vara den man är och göra det man vill.